Yeah, sure. Mohamed Dibaka, Dibuska. Yeah. Yes, Dibaka. Alltså, är du så dålig alltså? Man kan missa det där. Som att du vore bättre. Du också här, nu när jag fått igång mig. Hej! Hur mår du? Bra, hur mår du? Pass! Vad har ni gjort? Nej, vi bara hängde här. Ta det lugnt. Jag bjöd dig sist. Och då bjöd du sist? Du är med mig. Nej. Det är jag som köper hela tiden. Men ni bjuder. Fan, det är bara jag som bjuder. Du är köpt sling 90 minuter, var det? Bror, målvakten är en meter lång. Snubbe, så tjata. Vart är Lina någonstans? Eller? Vart är Lina? Du vet hur ni tjejer är, hela tiden sega. Jag ska alltid skylla på det. Vad är det, varför slår hon honom? Man kan slå mig. Okej, jag är kycklig på riktigt. Var det den kyckliga? Vi snackar om körkort och bilen. Men alla här vet ju jag med stilen. Kolla på Jack, snubben helt wack. Han tror han är killen från Men in Black. Vilken snubbe. Kom igen. Jag är en hardcore kvinna. Kvinna. Som får det att försvinna. Försvinna. Jag är en massive killa. Killa. A.k.a. Quincilla. Killa. Ice, baby. Baby! Give me some vanilla! Det där ni tränar på. Nej, jag vet vad. Ja. Men vad fan, håll käften! Men fucken... Ja, du måste ju fan låta mig träffa henne, nu! Är den här då? Den här för smal. För smal? Ja. Är du dum, man? Kalla inte mig dum. Eller bög, kanske. Ska jag? Nej, chilla, för jag har en ny jacka, man. Ska jag? Chilla, jag har en ny jacka. Fattar du ingenting, din dumma jävla subba? Ring polisen, hallå? Chilla. Ej, jo, vad håller du på med? Vad håller du på med? Du såg inte fan, lägg dum eller? Släpp mig, jävla negen. Fan, lägg av! Vad sa du? Stäck, man. Stäck, man. Vad sa du? Du sa en jävla negen. Fan, släpp mig. Stäck, man. Han är med den där. Hej, Bezo, vad är det igen? You are my African queen. The girl of my dreams. You are my latin. Vilken snubbe, han ska kasta den precis här. Ja. Ja. Du. Jag är på väg till festen i handen, va? Ja, jag menar inget. Var är du någonstans? Okej. Alla är fulla innan de kommer fram. Jag har aldrig druckit med det.
Vadå? Vad? Du kan inte ta det. Ska jag förlåta mig att prata? Okej, okay. Va? Låt oss sidra lite mer. Kom. Men jag tror det här. Jag hoppas det. Det här. Så. Vänta. Kan du inte kolla den? Han kan inte. Nej, alltså, det var 5523, jag lovar. Kevin, det räcker. Kan du bara ringa upp Katarina? Bästa idén. Den är död. Jag laddade den innan jag kom hit. Bara dig. Varje gång. Rolig. Kom, sluta klaga så får vi ropa istället. Kom in. Jack, kom in. Hallå. Hej. Katarina. Vilket grann. Du kommer aldrig träffa härifrån. Hallå. Katarina. Hallå där. Kan ni hålla käften? Jag försöker sova faktiskt. أنا على أبوكم لا أبو شرفكم. أوكي عمو عفو. كان du koden? Alltså jag... Lyssna, jag kunde den men de har ändrat. De måste ha ändrat. Den koden kanske inte funkar. 5523 bara. Jag har inte på humör, ja. Fan är det med dig mannen? Stå kvar. Stubbar! Man, tar det lugnt! Titta på mig! Titta på mig då! Okej. Du är inte så jävla tuffa, va? Ha? Så lyssna, jag vet inte vad du försöker göra, men vi vet... Håll käften! Du tror att ni kan göra som ni vill, va? Men vi har tror att ni kan behandla folk som skit, eller hur? Ha? Kan man behandla folk sådär? Va? Hallå? Hej, jag skulle behöva polis. Jag har en pistol. Fan kan man göra sådär mot en människa? Snälla, nej. Snälla, vi har inte gjort någonting. Snälla. Thank you.
solen där? Jack. Eller horunge, va? Jack. Fället, fitta, lägg ner den där. Jack. Se på mig, titta. Titta. Ha? Horunge, mannen. Mm. Mm. Titta på mig, det här. Jack. Mm. Titta på mig, det här. Ha? En horunge. Lägg ner pistolen där. Jack. Lägg, balva, lägg ner pistolen där. Ha? Ha? Titta på mig, då. Fan, håll käften i jävla lägen! Horunge, lägg ner den då. Vad har du sagt till horunge? Jack. Ha? Nu är det jävla lägen! Lägg ner den, vad håller ni på med? Jävla, den här negen, hans jävla gäng! De har ju fan slagit ner mig, för fan! Lägg ner det där. Har du tappat förståndet? Hotar ungdomar med vapen? Fan, du slog mig, för fan! Har du ingen självrespekt? Fan, de försökte råna mig, för fan! Jag vet inte vem du är! Vad säger du? Du är ju vuxen man. Ge mig den. Ge mig pistolen. Snälla. Ge mig den. Nej! Det är Jack! Är det här en leksak? Tänk om du råkat skjuta. Då är det slut med dig. Smal! Vad händer? Gå bakom polisbilen. Kom igen. Gå bakom polisbilen bakom huset. Kom igen. Och den andra springer iväg. Vad är det med folk i det här landet? Tabla och homa, tabla. Alla hatar varandra. Kom igen. Kom, sätt dig. Sätt dig, det blir bra. Du med. Kom. Sitt bredvid honom. Damien, hur har vapnet riktigt på sig? Fråga mig. Hallå! Här är vi! Polisen? Tack. Du vet för vad. Lina dumpar mig. Bra, brorsan. Det är en bra dag. Nu är du fri. Fri? Du är fri. Jag skojar, brorsan. Kom. Han var fri. Vilken fri. Vilken fucking dag, man. Vilken fucking dag. Okej. Jag fattar ingenting. Jag kunde koden, den där fucking koden. Men du, det är fattig och kod, det räcker. Jag säger till, jag kunde den. Han var 55, 99, 52, 10. Snackar bara skit som vanlig. Man laddade mobil nästa gång. Skitkallt också. Jag ska tänka på det, jag ska tänka på det. Jag fattar ingenting och så. Vilken jävla dag. Yeah.
Paraflos, pengar, cash, rullar i en Cadillac. Allting som ni gör, ni vet själva att det låter wack. Fritt fram genom stan och det låter bara så här. UVG, MITS på trän som jag bär. Glider in i studion och gör någonting fett. Skickar den på mastering och den är perfekt. Gärden är perfekt och jag har en dubbelbädd. Jag lovar dig att hålla chef, ge mig bara en kväll. Jag ska få dig att känna som aldrig någonsin innan. När jag väl är klar vill du stanna till midnatt. Och när vi väl är där vill du stanna en till natt. Är det din bästa vän och shit, vad händer katt? Kan en ung rappare få tjäna lite mer? För att jag vill ha en 2D-dash coupé. Mercy eller en M6 BMW. Du får följa med bara om du har någon mille.